Hej och välkomna till veckans avsnitt av Oddsepodden. I vanlig ordning har jag med mig Bengt Bengan Sonnet här. Läget? Vi kämpar på. Vi har haft en bra vecka med Champions League. Mycket fina resultat för både Oddsepodden och även privat. Så det var kul. Det var kul och det var härligt att Champions League är tillbaka också. Mm. Så att, ja, det är fint. Ja, härligt. Och då leder vi oss över till våra andra magiker här. David Neves. Mm. Jag instämmer med Bengan. Det var en väldigt bra Champions League-vecka för mig också. Och det var faktiskt en otroligt bra Europa League-kväll i 3 av 4 halvlekar. Efter de första 19 matcherna så var man kung. Och efter en halvlek i 21 matcherna var jag ännu mer kung. Ja. Sen bara rasade allt. Framförallt när Rangers vände mot Braga. Det var helt iskallt för mig. Och sen så gjorde Arsenal ett sent mål på Olympiakos. Det var också helt iskallt för mig. Och sen så kvitterade AZ Alkmaar mot Slask Linz. Eller det heter Slask Linz. Så jag fick några pungsparkar där som inte var så roliga. I andra halvlek. Men så är det ibland med sport och spel. Men Champions League var viktigare och det gick ju bra. Mm. Det är svårt med Europa League tycker jag. Jag vet inte. Jag kom lite snett igår på... Jag hade spelat, nu ska vi se här, Salzburg till bra odds. Det gick ner som en rasa som en sten. Och sen så var de inte med på plan överhuvudtaget mot Frankfurt. De satt kvar i bussen. Ja, det gjorde de verkligen. Lugnt, ja. Så att det var lite sämre kväll igår på. Så att man kom ner, som David sa, man kom ner lite på jorden efter Champions League. Där var man... Känner man sig som magikernas magiker där ett tag. Ja, men det där måste väl varit bland de värsta oddsdroppen på länge, va? För det kommer ju inte på lagen utan det kommer ju under dagen, va? Du menar på Salzburg? Ja. Ja, nej, absolut. Ja, nej, det gick ner massa. Men så är det ibland att marknaden kan ha fel väldigt ofta, så att man märkte ju lite på live också. Hade jag inte, nu körde jag inget live, men när det stod 1-0 också till Frankfurt här så kändes det som att men de var helt överlägsna och man kunde spela dem därifrån och vinna om man hade velat och kunna räddat upp sig lite, men det är svårt med liven och jag tog min förlust och kom tillbaka här till Oddsepodden och försöker hitta någonting till helgen istället. Ja, och i helgen finns det mycket att jobba med. Visst, grymt mycket. Ja, mycket matcher här, absolut. Ja, äntligen så får man väl säga att Premier League är tillbaka, för det har varit lite strömatcher, men det har inte varit den här fulla mattan med matcher som den nu till nej, helgen. Nej, lördag till måndag. Precis, det är 10 matcher nu, så att alla lagen är in action. Och sen är det Champions League nästa vecka igen. Så att nu smäller det här ett par veckor, och så det är riktigt kul med, och sen allting är igång, som du säger. Snart börjar ju det svenska cupen börjar nu och sen är det allsvenskan och hockeyn och allting är samtidigt nu. Så att nu ja, det är, man liksom... Ja, det är lite bästa tiden på året på något sätt. Solen börjar kika fram lite, som du säger, den är 9 matcher kvar i SHL. Sen är det dags för slutspel och kvalserien hade varit trevligt. Men playoff upp och ner bland alla olika serier här. Så det är det här man går lite och väntar på. Sluttampen hela året, även om det är kul att följa grinden också. Och om man ska vara fokuserad på spel någon gång så är det ju just i de här sluttamparna. Det finns ju väldigt många lägen man kan hitta som är väldigt bra om man håller ut sina tentakler lite och känselspröten och allt vad det heter. Så gäller det att men det går att hitta guldkorn lite överallt. Verkligen. Nej, men jag tycker väl vi gör som så att vi hoppar in på Premier League-fotbollen direkt här. Spread your wings. Ja, och nu ska vi försöka hitta de här guldkornen då. Det är inte helt lätt tycker jag inte den här. Alltså Premier League är ju generellt sett, det hittar man ofta inte de här super värdena sådär som är helt sinnessjuka. Utan det är ju väldigt många som har koll på Premier League. Och marknaden har koll på Premier League framförallt. Och när det kommer en skada eller när det kommer en grej, då förändras sig också rätt så snabbt. Däremot så går det absolut att göra bra spel. Men de här helt galna grejerna hittas ju oftast inte. Jag hörde om folk som hade spelat Johaug i den där sprinten nu till exempel på skidorna.
som hade spelat om henne till väldigt höga odds. Och hon, det var ju en sån här världens uppförsbacke, det var som en slalombacke hela vägen upp. Ja, det var den tråkigaste skidtävlingen jag har sett. Hur fan kan man lägga hela sprinten i en backe? Alltså, det är inte skidtävling. Det finns något utmanande i det. Typ som i Tour de Ski, att man kör sista etappen i den här backen. Men hela tävlingen i en backe var helt diskat. Sorry, fortsätt. Ja, men jag läste att de körde den backen 4 gånger, va? Ja, efter 4 gånger i den där backen, så då är det ju i princip att Johaug som kommer upp för backen. Så nej, det var ju en helt klar. Den kunde ju stått 1-10 lika gärna. Och folk fick liksom flera gånger pengarna på henne. Och ännu högre om man spelar tidigt. Så att, nej, de guldkornen går ju inte att hitta i Premier League. Men vi kämpar på och försöker hitta lite värde i alla fall. Ja, men det är något jag har sagt tidigare också, tidigare poddar, är att återbetalningsprocenten brukar vara ganska hög, eller är ganska hög på Premier League också. Så att man har större... Alltså, man har större felmarginal om man bara skjuter blint. Ja, nej, men precis. Det går ju att göra ganska... Det går inte att göra lika stora misstag när det är 97%, 98% återbetalning. Vilket det är här på Svenska Spel. Så det är ju superbra liksom. Så då kan man ju unna sig ett extra spel som man inte är 100% säker på ibland. Liksom. Så att även om man ska försöka vara lite tight så är det ju väldigt, väldigt bra att det är så. Men vi kan ju gå igenom lite matcher där, för att det är en del intressant. Och den första matchen är ju imorgon klockan 13.30. Och det är mellan Mourinhos gamla gäng och Mourinhos nya gäng. Chelsea mot Tottenham. Och han ser lite uppgiven ut, David Mourinho. Ja, lite oförklarat tycker jag. Men helt plötsligt. Men han har ju spelmässigt har det varit en tvåa får man säga på en 5-gradig skala. Det har varit lite bättre än vad det var tidigare. Ett par ljusglimtar. Men resultatmässigt. Som nu säger att det har varit en 4 på 5-gradig skala. Slagit City hemma och gjorde en bra match mot Liverpool hemma och gjort ett par så här sena avgöranden, och de har ju klättrat i tabellen och har ju hängt på den här Champions League-platsen på riktigt nu. Men så kommer då skadan på Son och han går ner sig fullständigt, och det är precis som att redan där känner han sig angripen av allt och alla och måste börja försvara sig. Det gjorde de en slät figur mot Leipzig här i Champions League, och då liksom var han gamla rabiata Mourinho igen, där det var en journalist på presskonferensen som frågade: var det ni som var dåliga eller Leipzig som var bra? Och så börjar han whina med good question mate, precis som att då journalisten ställer en korkad fråga, högst berättigad fråga till ett lag som har förlorat en Champions League-match på hemmaplan. Och att han börjar whina liksom redan nu, men det har ju inte gått dåligt än. Varför börjar han gnälla nu? Jag fattar att det är ett jobbigt skadeläge och alla förstår ju det. Då måste han inte hålla på att försvara sig som en 10-åring. Otroligt jobb. Alltså, jag älskar Mourinho. Jag tycker att han är skön på många sätt och han behövs i fotbollen. Och han är rolig när han sågar. Han har haft sina stunder verkligen i Tottenham. Han har varit lite den här gamla Mourinho. Din glade som ändå kan liksom vara syrlig. Men nu börjar det här gnäll-aset igen. Och jag bara kände att fan vad less jag blev på Karjöven alltså. Och det här kan ju vara... Det är en rätt så tuff uppgift nu. Nu är Chelsea i väldigt dålig form och de har en del skador. Så det är lite så här en riktig... match mellan två lag som har problem just nu. Men tror du att han gnäller, att han gör de här grejerna liksom lite i förebyggande syfte för att verkligen, verkligen påpinka vilken kämpig uppgift de har där? Om de klarar någon Europa League-plats eller Champions League-plats här, då har han liksom gjort mirakel. Men exakt så är det. Det är så han jobbar. Han är ju som en, jag vet inte om han har varit med om det, man har träffat någon brud i livet och så ska bruden hela tiden förekomma saker för att de inte vill att man själv ska liksom vad den som påpekar, som håller på och säger alla dåliga saker för att man själv inte ska kunna vara först med det, så att de själv har liksom upptäckt det. Och han är lite så, han vill säga att har de här problemen för att inte kunna säga hur dåliga de är. Men jag kan fatta logiken att han gjorde någonstans i United, för där var de väldigt dåliga och det var tråkig fotboll med Fellaini i lösningar på topp i sista 10 och sånt. Men här har det inte varit så dåligt, visst spelmässigt sista där. Men de har ju haft en del skador. Det är inte hans trupp, så han står ju inte som mega ansvarig för det här. Men att det kommer liksom efter en riktigt usel insats mot Leipzig och sån skada, då blir det bara larvigt. Och det är som du säger, det är för att han ska förekomma alla andra, att ingen ska kunna liksom ta den grejen, för att han redan nämnt det. Och så är han king då när han lyckas lösa hans Champions League-plats och så vidare. Men nej, tröttsamt.
Men på tal om matchen där, Bengans världens bästa spelare, N'Golo Kanté, är åt du Bengan? Mm. Precis, han är skadad och överlag så har ju Chelsea lite problem. De har ju även troligtvis då Tammy Abraham borta. Och vi var ju inte helt imponerade utav Micho, eller vad han heter, Micho, Batshuayi. Nej, det var inte Jordans insats han gjorde mot United hemma. Shit, vad dålig han var alltså. Ja, och den matchen var ju väldigt speciell också med tanke på de konstiga. Det var en sån här match som verkade ha fått de största varanhängarna att överge vad det är som händer. Det var ju väldigt, väldigt konstiga beslut och alla var emot Chelsea i den matchen. Mm. Jag tycker inte att, alltså absolut, Chelsea var inte jättebra i matchen, men jag tycker inte de förtjänar inte att förlora matchen. De var inte, absolut inte så dåliga som resultatet påpekade, och jag tror att det finns en god chans att de kanske vinner den här matchen istället. Mot ett stukat Spurs som är utan viktiga spelare och framförallt resultatmässigt absolut gjort det helt okej, men på plan ser så där ut alltså. Alltså jag är mer inne på Chelsea här, men jag tycker att oddset är lite vekt, så jag avvaktar här lite och hoppas att det går upp några punkter innan jag hoppar in på Chelsea i alla fall. Men det som Mourinho också whinar lite grann, som är roligt i den här matchen, det är ju att han är ju så otroligt besviken på att han inte hade några bänkspelare och de hade inget att slänga in. Menar, det är inte så att han har så här 10-12 skador. Han har ju 3 skador. Visserligen då på Son och Kane, kanske de 2 viktiga spelarna. Det är ju med vad hänt. Men Sissoko också out. Men jag menar, bredden ska ju inte vara några fel på för den sakens skull, utan de måste ju ändå ha, det är ett A-lag i världsfotbollen. Ska de inte kunna ha 15 spelare som ska duga, eller? Vad är det han lipar över? Visst, Erik Lamela var förkyld och hade inte tränat och gick rakt in, och det finns lite så här om och kanske, men han måste ändå kunna få ihop en duglig elva, tycker jag, så jag fattar inte vad... Nej, tröttsamt lipande. Mm. Men har inte ni pratat om det här tidigare ganska mycket, Bengen, att Tottenham är väl det topplaget egentligen som har tunnast trupp, eller som man säger? Det var ju mycket som förut i alla fall. Jo, men så är det. De har ju en bra första elva. Sen ska du ta in bänken i det, så är det en stor skillnad. Jätteskillnad mot City, men även liksom mot United, Chelsea och i första hand. Även Arsenal faktiskt, jag tycker att de är lite tunnare. Mm. Ja, även Liverpool har ju faktiskt en bred trupp nu. Ja. De har, tycker jag, har varit lite sårbara tidigare år, men nu visar de att nu tycker jag att de har ganska solid trupp på, alltså de har i princip inte alla positioner kan de ersätta, men väldigt många kan de ersätta, så att de också blir trupp nu för din. Ja, men vi passar så länge och så går vi in på en idé som jag har. Jag tycker att det ska vara lite, jag tycker att Palace möter Newcastle har mycket skador, men om man ser på det laget de kommer ställa på planen, nu fick de stryk, de gick åt skogen där mot Arsenal i andra halvlek. Men det var ju i princip jämnt andra första halvlek, och jag tycker att oddset är lite lågt på ett Palace som är lite överskattat. Det är första gången du spelar på Newcastle då? Ja, jag tycker bara att det är för högt. Om man kollar på startelvan så det ser inte så illa ut ändå, med Bentaleb, Almiron, Longstaff. Saint-Maximin är ju viktig och så vidare. Ja, men Palace har väl helt okej, de har ett par skador också, men framförallt så det här Palace är ju inte så bra. Det är ju absolut, ska de vara favoriter, men jag tycker att det är lite, att det är 2 gånger pengarna på Palace tycker jag är lite lågt, så jag väljer att köra en kryss 2 där, och det är troligt att det inte blir så mycket mål i matchen heller. Det är ju väldigt höga odds på över 2,5, så att krysset är ju rätt, så ska ju kunna vara rätt gångbart. Så att 1,92 här plus en halv kan vi klicka i alla fall. Yes. Vad stod krysset sen... i? 3,42. Det känns också lite smygintressant. Det känns lite högt faktiskt. Ja, det gör det. Ja, just krysset känns nästan liksom mest, om man vill spela en 1,2, så det känns nästan som att det är krysset man vill spela. Ska vi klicka i den med som lite intressant då, eller? Ja, tycker jag. Jag tycker att krysset är det mest intressanta. Det är kanske den man ska spela. Gör en kryssreka.
Nej, men det känns som att det är väldigt så att det kan vara väldigt god chans för kryss just i den här matchen. Och ja, lite gambling kanske, men ja, absolut. Ja, en på 3,42 känns ju rimligt. Mm, ja, men precis. Så räcker med att det blir, gör man, ser man den, blir kryssad en gång på 3, så är det ju riktigt bra spel liksom. Då är det ett superspel. Och sen så kollar jag lite på Sheffield United mot Brighton när jag, alltså, jag tittar på den lite, för att jag tycker att nu har vi ju kört stryktidspodden innan där vi, Sheffield United är kraftigt översträckade, så då vill man gardera, men till 2 gånger pengarna så är jag småsugen ändå på det här Sheffield United. Jag tycker de har varit så jäkla starka. Jag avvaktar lite här ändå, men jag är lite sugen på den sidan. Ja, precis. 1,95 får man på plus 0,5 där, men om du får upp mot, om du får upp mot 2 gånger pengarna, ja, där, så drämmer du till, eller? Ja, någonstans där vill jag ha lite. Ja, precis. Precis. Men ja, nej, minus 0,5 är lite bättre än raka också, så det, ja, det kanske är värt en liten slant. Ja, men det kan vi ju trycka lite på också, det har vi gjort i andra poddar också. När ni kollar raka spelet där, så är det bra att gå in på tvåvägshandikapp och kolla minus 0,5 där, för väldigt ofta så är det någon punkt bättre, och i längden så blir det ju väldigt mycket pengar om man grindar. Ja, men, verkligen, verkligen. Ja, men och sen är matchen som jag tycker är kanske intressantast, för de Chelsea-Tottenham är ju väldigt intressant, men sen är det Leicester med Man City. Toppmötet, City har ju fått sin dom nu med Champions League, så finns det väl en liten möjlighet att de, men jag tror att, ja, men de räknar om att med att de kommer överklaga, de kanske får spela i Champions League ändå. Det här är en viktig match, kommer två i ligan. De kommer gå för den här matchen, och jag undrar om det är därför som oddset är så pass lockande här på City, för att just för den här domen där. Jag menar, vi kommer ihåg de andra matcherna när City mötte Leicester hemma, var totalt spel mot ett mål. Oh. Det är klassskillnad med de här två lagen, och när man får 1,73 precis, så tycker jag att det är värt ett spel. Jag tror även att det kan bli mycket mål i matchen, 2,49 på över 3,5. Bägge dem så klickar jag i faktiskt. Och sen har vi det här ytterligare ett en anledning som vi ska ta upp, det är att som kan vara negativt för spelet, är ju att City möter ju Real i Champions då. Nu på, vilken fight det blir, wow. Ja, onsdag va? Jag tror att det är onsdagsmatchen, ja. Det blir en grym match. Men då kan det vara så att många tänker, ja, men då fokuserar de på den matchen. Det är ett sådär klassiskt misstag tycker jag, att man överskattar lite hur mycket de fokuserar på nästa match. Här tror jag att de kommer vara istället vara formtoppade mycket, och inför den matchen de säkert göra en bra match här också. Och sitter jag så pass bred trupp, skulle de rotera någon plats, ett par platser, så blir det nog bra ändå. Så jag tycker att det här är de så pass mycket bättre laget, och så vi får så pass lockande odds, så att jag gillar både City, och sen så att vi tar en liten krydda med över, det tror jag att det kan bli en öppen match. Alltså när Leicester har mött topplag, alla matcher egentligen, men framförallt de har mött topplag, de har ju bemött fire with fire, och sen, vad säger man, och det har inte gått så bra. De var ju totalt slaktade utav Liverpool i bägge mötena, och även mot City, och de har haft det tufft helt enkelt, för att de har spelat väldigt öppen fotboll, och jag tror inte Brendan Rodgers är sugen på att spela på annorlunda sätt. Så att nej, jag tror det kan bli mål också faktiskt. Så jag tar övern också. Gillar. Ja. Så att ja, men det var de spelen också. Sen så hade du ett spel i Liverpool Western på måndag. Ja, fast jag byter lite grann här faktiskt. Jag hittar en helt annan sjuk grej. Eller sjuk grej, inte det. Men Manchester United möter Watford på söndag. Manchester United som körde någon B-betonad variant. De var ju faktiskt rätt iskalla tills Bruno Fernandes kom in mot Brygge. Då bara vände matchen på som en 50-öring. Då var de det bättre laget och var väl det de som gick för segern i slutet. De har ju returen här igen på torsdag, och sen spelar de mot Everton nästa helg. Tätt matchande för United. De är ju ett underlag, får man säga lite grann. Det har gått mycket matcher under för dem över säsongen. De är inte så spetsiga, framförallt inte när Rashford är borta. Men framförallt bygger den här reken på att Svenska Spel erbjuder smått sanslösa 1,99 på under 2,5 just nu. När världsmarknadspriset ligger väl på 1,91-1,92.
Då är det bara att spela. Snyggt. Som du säger, de var ju trubbiga. De är trubbiga United. Det är ingen snack om saken att nu gjorde ju mot Chelsea där så gör de ju 2 stycken mål på fasta situationer. Mm. Nej, det gör de inte alls det. De gör 1 mål på fasta situationer, men de har 2 mål på nick. Men och det första målet är ju en det är jättesnyggt utav Martial. Han gör det helt perfekt såklart, men det händer ju väldigt sällan att han sätter den nicken. Och de skapar inte mycket över, väldigt få målchanser. Och även mot ett lite stukat Chelsea då, till viss del som sa så, ja, jag gillar ändå. Problemet är ju här att West Ham. Jag är lite skraj för dem, men nej, Watford. Ja, just det är Watford med, ja, men då ja. Så. Då är det klart. Det är klart. Ja visst. Ja, men då är det, då känns det bra. Jag mixade ihop de här Liverpool och West Ham matcherna. Ja. Alltså Liverpool och Manchester United matcherna. För finns ju en risk just i Liverpool matchen senare som jag tänkte nämna att det kan bli mål, men linan är ju annorlunda där så att säga. Ja, jag måste säga det, alltså rent fotbollsmässigt United har fått ett annat vapen offensiv med Bruno Fernandes. Han är ju jättebra på fasta. Det händer liksom mycket mer offensivt. Han börjar bli varm i kläderna, men ändå så skiljer sig åt så otroligt mycket mot världsmarknadspriserna, så jag måste ta den till 99. Ja, jag gillar. Och sen så den du snackar om lite grann, jag nämner den så får vi se lite grann. Jag tycker nu också, jag spelar under igen, det känns som att mina spel i den här podden har varit, i varje fall 50% av allt har varit under. Precis som att jag inte har några andra idéer. jag tycker att på early-marknaden tycker jag att de är faktiskt helt intressant att spela under i många fall. Det är inga tv-spel här. Nej, det är inga tv-spel. Men jag älskar att jobba under i matcher. Jag tycker det är så fint. Alltså. Det är fint, man har blivit skadad, tror jag. Defense wins championship and money. Ja, lite så. Ja, men West Ham gjorde ju... De hade ju en ultra-defensiv här mot City, va? Den slutade ju 2-0. De är fruktansvärt kalla nu igen, West Ham. De åker fan ur i år, alltså. Det finns inget hopp för dem, det känns som att hopp finns ju, men det känns som att det är stor risk att de åker ur. Svårt att se Moyes vända skuta, men han har ju ställt upp väldigt defensivt på matchrad och Liverpool borta. Svårt att se annat än bussen. För West Hams sida, det är klart att det kan rinna iväg sådär. Men kanske att det är lite högt på under 3,5 mål till 1,87. Som svenska spel har. Det matchar ju i alla fall priserna som finns i världen. Mm. Det är ju också framförallt baserat lite på Liverpool. Liverpool har ju de grindar ju i princip varje match nu. De vinner matcherna. De vinner det övertygande. Men de gör det utan att riskera någonting. Vilket är jävligt häftigt att se. Liksom. Det påminner, alltså det är inte Liverpool vi har sett de senaste 10 åren egentligen, som har varit liksom ganska roliga att se liksom i varenda match. Det här är kul på ett annat sätt, för det är så sjukt solitt. Varje match, alltså, de låter inte något lag andas och skapa målchanser överhuvudtaget. Det spelar ingen roll vilka de möter. Det är svårt att skapa målchanser på Liverpool. Samtidigt då, så skapar de inte jättemycket längre framåt. De skapar en hel del. De skapar som kan göra 1-2 mål. Men det är inte mycket mer än så. Så att nej, jag förstår att just Liverpool-faktorn gör att jag går med på ett underspel. För 3,5 lina, det är en hög lina. Och jag menar, Liverpool leder med 2-0, då blir det liksom göttigt spel. Och nu gissar jag på att de kommer rotera en hel del också, med tanke på han bytte ju ut både Salah och Mané senast. Och nu ligan är ju klar, så nu måste han väl rotera lite där fram och så vidare, så att det är mycket möjligt att det blir mycket mycket trögare än vad det liksom bara kan se ut också när Liverpool anfaller. Ja, och de släpper ju inte in mål knappt. Jag vet inte hur många mål släppt in sista 10 matcherna i Premier League, de har en ruskigt bra trend där med att inte släppa in mål. Ja, nej, det gör de inte. Alltså det är inte bara att inte släppa in. I början på säsongen var det tur att de inte släppte in. Då släppte de till målchanser. Nu släpper de inte till målchanser ens. Det är så fruktansvärt bra press. Och sen Van Dijk är ju bara helt brutal. Det är bara att lyfta på hatten. Att den nivån som han är på, det är Djokovic i tennis liksom. Som just det här, att den formen han är i och den nivå han är på just nu. Ingen anfallare i princip lyckas komma förbi honom eller liksom
både positionsspelet och liksom den här kraften i hela, han. Ja, på tal om Djokovic, jag såg att ja, nu tappar jag bort mig. Federer skulle operera knät och bli borta ett tag. Han har opererat det. Det gick bra operationen, men han missade inte så mycket faktiskt, för att han skulle ändå skita hela grusången utom Franska öppna. Så okay. Det han missar, det är Indian Wells och Miami. Så visst, det är två stora Masters-turneringar, men och Franska öppna såklart. Men det är en rätt period för honom, för hans chans ligger på gräset och det börjar direkt efter Franska öppna. Men, varför spelar han Franska öppna, din analys? Nej, men han gick till semi i fjol. Alltså, jag menar, kan du gå till en Grand Slam-semi på grus, där ett underlag som du inte... Han spelar ju inte grus alls 2017-2018. Det bestämde sig tidigt, och då vann han faktiskt Wimbledon båda åren. Om det hade med det att göra eller inte vet jag inte. Sen förra året gick han tillbaks och spelade bara Franska öppna. Han spelade Madrid och Franska öppna gjorde han. Och gick ändå till semi i Franska öppna. Det får man säga är bra. Sen han matchbollar egen serve i Wimbledon mot Djokovic i finalen, två stycken, och bredd ändå. Stackaren. Ja, och han menar, hans bäst, det var väl hans, jag har aldrig sett Federer spela bättre än vad gjorde i Wimbledon förra året. Han var så sjukt bra. Semi mot Nadal var alltså episk. Ja, det var så otroligt bra tennismatch. Men så att han står över det för att hans kropp ska hålla liksom bättre över grässäsongen och sen liksom US Open slutet där. Men ja. Det var... Helt apropå Liverpool West Ham så ska vi snackar vi lite Federer. Men det var ju fint också. Vi är breda. Ja, men han bör omnämnas. Ja. Minst en gång för podd. Ja, exakt. Stående tema. Ja. Ja, men det var väl egentligen det. Och sen så är det fotbollsmässigt. Så jag vågar inte ge mig in på de här championship-matcherna längre. Jag hade ju två stycken fina götterekar där som gick åt helskotta på G2. Svenska kuppen lämnar vi åt syra. Ja, det får vi lämna åt andra. Så får vi gå in på allsvenskan när det öppnar, tycker jag. Det tycker jag är jäkligt intressant. Och just på Svenska Spel så är det ju en sån diamantmarknad med superhög återbetalning och höga limitar och all kärlek runt allsvenskan där. Så att det ju, måste vi... Det kör du vi har ju smygpratat lite om det, att du ska fokusera lite extra hårt på allsvenskan i år också. Ja, jag gjorde det. Jag har gjort det ett par år liksom. Men i år är året. I år, ja. Ja, men i år tror jag att jag ska verkligen försöka fokusera på allsvenskan. Tack livet över. Nej, men det är mycket. Det är mycket matcher och... Det jag tycker är roligast är ju alltid det som man jobbar hårdast med. Jag tycker Premier League, framförallt Champions League, är absolut roligast. Allsvenskan är svinkul, men det går in lite i Premier League. Och sen så, just när det är mycket måndagsmatch, i måndagar har alltid varit en sån här vilodag för mig, att jag har tagit lite lugnare liksom. Efter, man spelar poker mycket på söndagar förr, och det var, ja, ni vet. Men i år, allsvenskan, då jäklar. Ja, hockey då, Timman, vad tror du om det? Ja, men det tror jag, det blir kul lördag där. Det börjar verkligen dra ihop sig nu, som sagt, för 9 omgångar kvar. Och det är väl framförallt de här streckstriderna som är lite spännande. Dels vilka som ska gå direkt till slutspel och vilka som ska gå till slutspel överhuvudtaget. Nu har ju både Leksand och Oskarshamn blivit rejält avhängda här i och med Linköpings rush sista 10 omgångarna. Och de möter faktiskt varandra här i helgen också, så det är väl mer eller mindre handlar om att positionera sig inför kvalet neråt, så de slipper möta det bästa allsvenska laget som troligtvis kommer bli Björklöven. Men där har vi inte haft några spel, utan först och främst har jag ögat Brynäs-Frölunda-matchen här, där både Frölunda, de har blandat och gett sen innan de vann Champions League där. Jag tror väl att de är, precis som tidigare säsonger, så har ju Roger Rönnberg tränat ner dem ganska hårt. De brukar ju flyga mot slutet av serien här, lätta lite på träningsdosen och sen vara riktigt bra på slutet och framåt slutspelet. Man går väl bara och väntar egentligen. Och här så tycker jag faktiskt att det är lite överdrivet högt odds på Frölunda borta mot Brynäs, som egentligen bara har en femma. Och det är första femman med Anton Edin i spetsen där, som har varit... De har varit grymma, måste man ändå säga. Det är de som har hållit Brynäs levande och med i slutspelsracet överhuvudtaget. Får de en skada på Rudin till exempel, då tror jag det här skeppet kommer att sjunka snabbare än... jag vet inte vad. Titanic.
Ja, verkligen. Nej, så sjukt imponerad av vad den femman lyckats göra. För känns så tycker jag det droppar av ganska så fort. De har ju några gubbar till som pitchar in, men nej, de har verkligen dratt ett tungt last där. Och jag tycker att 2,28 på Frölunda rak är för högt. Vilken är bäst här tycker du? Att spela nollbollen till 1,70... Nollpucken. Ja, alltså, nollpucken till 1,79 eller den raka pucken till 2,28. Nej, men jag ska komma in på... Jag tycker raka spelet här. Jag tror det kommer bli jag tror att det kommer bli ganska målrikt också, för jag tycker inte att jag tycker inte att defensiven i Brynäs är speciellt bra, samtidigt som Frölunda, de kör lite, det är lite öppna spel när de lirar. De har rätt mycket skador också. En av våra favoritspelare i stugan är Theodor Lennström, är ju borta bland annat. Och det är ju ett avbrott på backsidan där. Han opererar ju ett finger för 2 veckor sedan någonting. Han kommer att vara tillbaka lagom till strax innan slutspelet här, om jag har fattat rätt. Men jag tror att det är ett bra spel på över 5,5 här också till 1,94. Så där kommer jag klippa också. Så, men som sagt, för att svara på din fråga där, så tycker jag att raka spelet är bättre. Men 1,79 är nog inte dåligt heller. Det står sig helt okej mot Neves världsmarknad här. Men några punkter lägre än övriga skulle jag säga. Så vi nöjer oss med raka spelet. HV Malmö har jag egentligen inga tankar. Möjligt att oddset på HV är lite lågt. De ska ju vara favoriter i den här matchen, men Malmö, de är luriga här. De är riktigt jävla luriga, så det är svårt att värdera den här matchen överhuvudtaget, så den passar vi på. Sen när det kommer till Luleå och Färjestad, så är ju Luleå serieledare, men de har vacklat lite sista tiden. Jag tror det kan vara lite samma sak där. De har ju 7 poängs försprång, tror jag, utan att se någon tabell här. 7 poäng ner till Färjestad som ligger tvåa. Så de har ju den här lilla krockkudden, om man ser. De har sin första plats relativt säker ändå. Och känslan här är att Bulan Berglund har kört stenhårt med dem. För de har inte alls sett ut som de har gjort tidigare. De ser ganska trögflytande ut och haft några sämre insatser de sista 5-6 matcherna. Lyckades mirakulöst vända här hemma mot Luleå för 2 omgångar sedan till 4-3 där de låg riktigt illa till, samtidigt som de torskade mot Linköping här borta nu senast i förlängning. Och Färjestad, de har ett väldigt bra lag, bra offensiv, och jag tror att de kan ställa till med lite problem för Luleå här. Även om Luleå ska ha favoriter, så tycker jag att 3,45 är på tok för högt på bortalaget. Det är en slam dunk. Leksand och Oskarshamn, som sagt, var väldigt svårvärderat också. Jag tycker att Leksand är ett bättre hockeylag i grunden, men 2,14 lite lågt, så den passar vi på. Nästa spel som jag kan tänka mig att lägga en liten slant på, det är nog i matchen mellan Skellefteå och Rögle här. Över 4,5 till 1,69 är helt okej. Okay. Så där tycker jag att ni kan spela. Det är spelvärt. Rögles offensiv har ju varit fruktansvärt bra sista omgångarna här, och de har ju kanske den bästa backen vi har sett i SHL på, jag ska inte krydda, men alla 10 år eller någonting. Cody Curran här, han är ju överlägsen. Han gör precis vad han vill där ute. Det är helt sanslöst att någon bara kastar miljoner på honom, för att han ligger alltså tvåa i poängligan. Som back. Ja, och göra det som back, det är ju helt stört. Han är 2 poäng. Efter ett junlandnivå där, när han vann poängligan i Schweiz som back. Ja, precis. Ja, man får säga det. Junlandnivå. Han har alltså 42 poäng på 39 matcher som back. Oj. Wow. Det är helt stört. Och han bidrar ju enormt till offensiven. Och Skellefteå har inte varit dåliga framåt heller sista tiden, men varit ganska tajta bakåt. Bra defensiv. Gustav Lindvall i kassen har verkligen steppat upp, och jag läste någonstans att de hade signat ett 3-årskontrakt med honom där strax innan han hade den här ruschen. Han har haft typ 2-3 nollor sista 1,5 månader eller någonting, och sett riktigt bra ut. Han var ju bra redan innan också, såklart, men där har de gjort ett jäkla kap. Men det är samma sak där, det är inte säkert att man får behålla honom för att man har signat 3 år. Kommer en KHL-klubb och rycker in, så lämnar man oftast pengarna. Men som sagt, var över 4,5 där, 1,69. Helt okej. Sen har vi Linköping borta mot Växjö.
matchernas match. Det här är liksom sista chansen för Linköping skulle jag säga, haka på tåget här nu. De har alltså 5 poäng upp till Växjö. Vinner de här matchen är det 2, torskar de matchen så är de 8 efter. Och det tar de inte i kapp. Här är det lite högt odds på Linköping. Man kan få 3,40 på Svenska Spel. Det är lite lägre än övriga sidan, men jag tycker ändå 3,40 är högt här. Tycker i alla fall det ska ner mot någonstans kring 3 gånger pengarna här. Nu har vi max 10 spel, jag kan inte klicka in, men hur som helst i alla fall så Växjö, de har haft stora problem med, framförallt med disciplinen. De har tagit näst mest 2 minuter i hela serien. Och är det något Linköping är bra på, då är det powerplayet som har varit ruskigt bra. Med 2 eller 3 i powerplayligan här. Och i grund och botten så vill Växjö ett bättre hockeylag. Men så som det har blåst i Växjö under den här säsongen och så vidare, så tror jag att det kommer bli en väldigt jämn match här där special teams kommer bli väldigt avgörande. Och i kombination med att de har tagit på sig mest 2 minuter så har de ett av ligans sämsta boxplay också. Och det är ju stora nyckelfaktorer i just den här matchen. Så 3,40 är högt odds. Det är bara in och klicka. Mm, det gillar vi. Mm. Vi spelar sådana fina lag också. Ja, exakt. Jag tycker ändå även på Moneyline-spelet att 2,40 kan vara trevligt. Men tänker på att jag tror att det kommer bli en ganska tight match. Så tycker jag även att vill man vara lite kan bli straffar och allt möjligt. Ja, vill man vara lite fegare så kan man klicka 2,40 på Moneylinen där, så slänger vi med också. Vi är uppe i 12 spel. Ja, wow. Det är bara summera. Ja, vi summerar. Vi börjar med de här två då. Växjö, Linköping, raka tvåan och Moneyline-spelet där. 2,40, 3,40. Brynäs Frölunda 2,28 på Frölunda. Brynäs Frölunda över 5,5 mål 1,94. Luleå Färjestad raka tvåan 3,45. Sen har vi Palace Newcastle kryss till 3,42 och kryss 2 till 1,92. Där krysset är mainspelet. Högspel på kryss. Hög. Skellefteå Rögle missar vi med över 4,5 mål 1,69. Leicester City till 1,73 och över 3,5 mål 2,49. United Watford under 2,5 mål har droppat här nu, 1,89 har vi här nu. Är det fortfarande gångbart eller? Ja, det är ungefär vad marknaden säger då, så det är inte jätte... Fan, sitter de och lyssnar på oss eller? Det är... Vilken tilt. Bengan sitter och klickar max över sidan om. Nej, det är faktiskt inte. Men det är ju så att på oddsen rör sig. Det är bara, ja. Det är bara, och det, om det var lite väl högt så har de kanske anpassat det. Liksom, ja. Jag tycker väl att det får studsa bort lite grann nu. Men den har stått på 1,99 här dagen. Så vi får hoppas att den studsar tillbaka kanske. Då. Vi vet inte, vi får se. Ja. Håll ett öga på det i alla fall. Kan ni få över 1,90 där så kan det vara det. Liverpool-West Ham under 3,5 mål till 1,87. Där har vi hela bombmattan. 13. Fick du in City rakt där också? Den är klar. Det är bara att hämta. Sätter vi... Ska vi sätta det är ingenting att klara. 11 av 13. Eller är det lagom? Sätter vi 11 av 13? Ja. Vi siktar på över 10 av 13 i alla fall. Skulle det bli 12, 13 av 13 så... Vi har ju några 3 och 40, 3 och 50 odds. Men det sätter man igen varannan gång ungefär. Så. Ja, det är gott. Det är gott. Ja. Men då önskar vi alla lycka till, eller vad säger vi? Ja, det gör vi. Vi önskar alla lycka till och en trevlig helg och så vidare och så vidare. Så ses vi på spellördag. Ja. Nästa pitstop. Och även nästa Oddsetpodden kommer ut. Vi fick släppa den antingen måndag blir det. Måndag förmiddag eller måndag senare. Champions League. Precis. Viktiga grejer. Det är vi starka på. Vi hörs i helgen och nästa vecka allihopa. Det gör vi. Ha det bra. Ta hand om er. Hej, hej.